Alltså jag borde göra det med mamma. Elise, kom, vad har hänt? Hallå? Tittar tomten på Elise. Har Elise varit snäll i år? Va? Hon är alltid, hon är så sur. Varför är hon sur? Tänker tomten nu när han tittar på dig. Har du varit snäll i år? Har du det? Vad är leendet då? Kan jag se ett leende? Där har vi leendet. Let's go! Julafton är det inte. Kommer tomten idag eller? Är det det du säger? Nej. Tomten kommer inte idag. Det är höst, ja, men det är vinter idag. Och idag, vad ska vi göra? Höst, okej, det är höst. Man ska, här nere i Skåne kan man tro att det är höstnamn. Vad har ni för väder hos er? Kan inte ni bara slänga en kommentar där nere? Vi har regn. Elise, idag är, nu är det första advent, eller hur? Och vad ska man göra när det är första advent? Julpynta. Man ska julpynta. Och man ska äta pepparkakor. Det måste man. Nu är det okej att äta i pepparkakan. Och detta är den första pepparkakan i år. Skål. Jaha, du har redan. Ja, skål. Det är gott med pepparkakor, eller hur? Frågan är om pepparkakor eller lussekatter är godast. Vad tycker du, Elis? Pepparkakor. Tycker pepparkakor är godast? Tycker du att lussekatter är godast? Nu frågar mamma här. Mamma, lussekatter eller pepparkakor? Jag skulle börja och. Gör det? Jag tycker i så fall att pepparkakor med inte mögelust gott. Ja, jag gillar inte mögelust. Vill du ha lite mögelust, Elise? Vill du ha en sån sås? Det är som så här, vi är ju, har ju pyntat utomhus. Där är ju juligt. Men här hemma är ju inte alls juligt. Det är dags att ta tag i det. Mamma har ju, hon missbrukar tomteinköpen. Missbrukar hon. Nej, men jag har inte köpt några tomtar idag. Nej, inte än så länge. Ja. Vi har inte... jag har inte köpt några tomtar idag. Precis som att man brukar köpa en ny tomte varje dag liksom. Vi måste ju inventera först, för detta är första året där vi julpyntar i huset. Så att då måste vi ju se lite grann vad vi har först. Och det ska vi göra nu, men bara i grönt. Jag tror inte vi har tillräckligt med tomtar. Du tror inte vi har tillräckligt med tomtar? Nej, okej. Nej, det är klart vi inte tycker. Där har vi den. Är den öppen redan? Nej. Sen har vi ju glögg också. Den ska vi pröva. Alice, här har du lite host. Så tanken är att vi ska göra någonting med fönsterna. Här har vi ju plockat ner alla julgrejer som vi har. Och julgranen ska upp också. Frågan är var ska vi ha julgranen? Ja, ska vi ha den här i hörnet, älskling, som vi sa? Eller ska vi ha den andra rummet? Ska vi ha den här inne? Eller ska vi ha den här inne i detta hörnet? Det ser väldigt mysigt ut där, men jag tror att den kommer komma lite bit ut här. Den är i detta rummet här. Ja, precis. Så jag kan inte filma Bella här nu, hon har precis duschat. Nu kan vi filma henne! Vad tänker du? Har du också för lite tomtar, Bella? Ja. Har du för lite tomtar? Vad menar du? Nej, men mamma tycker att vi har för lite tomtar hemma. Såklart vi har. Såklart vi har. Och pappa handlar ju en julklapp till sig själv. Den är jag. En ny dator. Och den här ska vi pröva en video. Och de här stora, de hade faktiskt varit väldigt snygga. Elise, varför gjorde du så? Det var ju duve. De här ska vi ha här, de köpte vi förra. Det var faktiskt jag som lagde den där. Var det du som lagde den där? Amen. Det där varje år om allting funkar. Då har vi dessa i alla fall. Ja, men de blir hur bra som helst, det hör Elise. Har du bestämt hur du ska pynta dit på dem, Bella? Har du tänkt på det? Vi måste dra ut min säng och vi ska sätta upp en lampa i mitt fönster. Okej. Okay. För vi har ju en sån här förlängningsladd. Vi får ju lösa det, men är det... Vi får... Landa den med osten ner. Ja. Alltså... Kom nu! Hatar ost. Nu kommer ingen. Det var 5 sekunder. Lite skit i ensam magen. Okej, men vi får ju kolla igen vad vi har. Här har vi någon mini-julgran här. Den här ska vi ju ha också, det här fönstret där. Den här ser jag lite. Så har du bestämt att Lee ska ha den? Mm, jag vet att vi har någonting. Oh, har vi massa grejer. Jag vill ha en vit stakning. Vill du det? Mm-hmm. Ta den här. Hoppas att alla funkar bra. Här har vi lite djur här också. Det är den du har. Det är den du har. Åh, oh, nej. Ta den. Vi drar inte någonting som du har. Vad är det här för någonting?
Julgran, pynta förra året. Ja, det fick jag varsin julgran. Ja, ni fick varsin julgran, ja. Okej, vi får inventera lite här så att säga hur det. Sen hittar jag någon sån här och de ska nu in i vårt sovrum, tittar jag på. Det är lite stökigt här på tvätta sängkläder. Ja, nu ska vi se om det funkar. Snälla, snälla, snälla. Yes! Så ja, nice. Vi har ju skaffat en ny ringklocka som heter Ring. Och den har ni sett tidigare i några andra videos. Och Ring kontaktade oss för de såg att vi gillar den så mycket så de vill ha ett samarbete. Så detta är faktiskt ett samarbete tillsammans med Ring. Och nu ska ni få se en video när jag packar upp den. Så den kommer här. Yes! Då är vi här och ska packa upp de här grejerna vi ska ha. Det här är ju en kamera som vi ska använda som ringklocka istället. Den ska vi då sätta utanför. Vi ska börja med att packa upp denna. Oh, här har vi klockan. Så ser den ut. Och här har vi då en liten skruvmejsel, USB-kabel, garanterat för att ladda produkten. Och sen har vi då en hållare här som man ska, tror nog man ska försöka få upp den på vägen så här, eller? Med största sannolikhet. Ja, vi har lite skruvar för att man ska kunna sätta upp den. Och vi har garantibevis och kom-igång-guide och så här. Plus massa stickers som man kan sätta utanför för att varna då. Eller att man har faktiskt videoövervakning. Som jag tar av den här och jag tar av den, vi kan vänta ta den där. Sådär, och då tar man och öppnar denna här på baksidan, här ser det ut på det viset. Och ut här, som jag trycker på den, puff, här kommer batteriet. Så det jag ska göra nu det är att plocka bort denna och sätta den här på laddning så att den är fulladdad. Så att vi återkommer när den är fulladdad så att säga. Och under tiden som det laddar så kan jag faktiskt börja plocka bort den gamla ringklockan. Och jag tog precis bort skyddet från den. Så har vi gamla. Tada! Skruva loss den gamla ringklockan. Och kom ihåg nu att det här är ju ström här bak och det ska man inte pyssla med själv. Ja, jag fick tyvärr knäcka av den. Men här ser ni kablarna. Och dessa två kablarna ska då kopplas in i kameran istället. Så när man trycker på knappen så låter faktiskt ringklockan fortfarande. Och när ni håller på med ström så man gör inte det om man inte är vuxen och man vet vad man håller på med. Men det är absolut viktigt att säga, det är faktiskt så att stänga av strömmen. Så det vi ska göra här nu, det är så till så att den här blir fäst ordentligt. På det viset, för att jag vill, de måste säga att den vinklar lite grann, så jag vill att den ska vinkla liksom bort dit. För då ser man ju ganska mycket när den kommer hit här då. Så då gäller det bara för att försöka få den rak. Och så märker man ut där i mitten de här skenorna där. Och skruvar fast den, så vi gör det. Check, den är uppe. Nu väntar vi faktiskt på att batteriet ska ladda färdigt. Jag vill också bara säga att Ring har ju även ett helt larmsystem också. Som du faktiskt kan koppla ihop både video och allting också. Samt en larmpanel. Nu har vi ju larm redan hemma. Men detta är ju ett larm som är liksom som du själv styr över. Utan detta är ett enskilt larm. Så jag tänkte faktiskt eventuellt sätta ut den här i garaget. Vi har ju en garagedel då. Vi får se, men det gör jag inte i denna videon. Men just nu så är det fokus på ringklockan. Den måste vi få upp ASAP. Men vi väntar på batteriet färdigt så återkommer vi om en liten stund. Nu är batteriet fulladdat. Så det jag ska göra nu det är faktiskt att jag ska ta och sätta in batteriet i den här igen. Puff. Ska jag ladda ner ja. Bör den lysa då. Now in setup mode. In setup mode. Ja. Här har den. Ring. Hämta. Så där det bara går igenom de här. Nu skapar jag ett konto här. Men nu håller de på att installera en uppdatering så jag återkommer när den är färdig. Och så här ser appen ut och då kan jag trycka här och så kan jag titta live vad som händer här framför. Så ser det ut framför min dörr just nu. Och här ser jag då hela tidslinjen och hela dagen. Och det var faktiskt fantastiskt lätt att installera. Kolla, jag ska få den här. Den kopplar jag. Ska jag koppla in sen. Det är allt sådana här. De brukar ibland funka, ibland inte. För nu måste jag ta kabeln så att den går ut där istället runt. Så kan du ha din gran här kanske om du vill. Mm. Där. Och anledningen till att hon fortfarande saknar lådor här för att de går inte att ta på Ikea. Mm. Du kan ha djurgranen här eller? Här blir det, så såg inte den ut förra året. Nej. Den hade mindre kul. Det var bara för att du hängde upp dem. Här har vi julgranen kompis. Fast den blev ju faktiskt fin här för det är lite tungt det där fönstret. Fast det bestämde jag helt och hållet själv liksom. Men... Du behöver den med. Ja, den använder du i somras, så den kan du koppla loss liksom. Det kan du ta loss den där. Jag ska ställa den där. Du kan ställa den i lådan där kanske, här. Och ställa den där vid din lampa. Hur bra som helst. Elise, kan du göra pappa en tjänst?
ta upp alla de här figurerna och sätta dem här på detta bord. Eller sätta dem på golvet här, kan jag lägga alla figurer och skulle. Då kan jag bara ta upp den här och slänga, ställa den där. Ta upp den här och slänga och ställa den där. Så tar du upp alla figurerna, okej? Okay? Allt ska bara stå där. Allting som är inne. Och ställa upp dem där. Allting som vi ställer där, sen tar vi med det vi behöver. Ja, men vi ställer först upp det och ser vad vi har. Okej, nu har Lin ställt upp alla jultomtar här och självklart så tycker du... Det var igår, ja. Det är en ny dag idag. Och idag är det... Vad är det idag på dag? Söndag! Och första advent idag. Vi har haft en julfrokost, så att säga. En frokost precis med tänt första ljuset här. Mysigt. Så att nu behöver vi komplettera lite. Vi satt upp lite ljuriga, ja. Men vi behöver lite kablar för att koppla in allt. Och sen behöver vi en ljusstake till Lins rummen. Och sen är det ju Black Friday. Vi måste köpa en ny jacka till. Är det? Ja, det är Black Friday. Söndag, sista dagen idag. Va? Ja, det är det. Fan. Så är det. Så vi sticker. Över stad och land i kväll. Glada ut att föda Herren. Okej, vi sticker. Framme på Elganten. Elganten menar. Och handla min fläkt till mitt kontor. Sen sticker vi vidare. Framme! Jag skräcker lite. Vi har aldrig varit ju här fan varje vecka. Alltså. Är det så? Ja. Men vi shoppar oss till dig här varje vecka så att så inte klaga. Nej. Var ska vi hitta din jacka någonstans? Jag vet inte vad det heter. Peak. Form. Vad heter det? Peak någonting. Peak performance. Peak performance. Det är en lite tajt. Är det tajt? Ja, då testar vi skor. Ja. Alltså jag borde göra det här med mamma. Varför det? För du är inte tjej och du fattar inte hur jobbigt det är med skor. Ja, jag fattar hur jobbigt det är. Ja. Och pappa kommer så här till mig. Det är bara hitta på jävla skor och köpa dem. De här var ju snygga. Kan inte du ha de här? Jag tänker att jag går i skolan, pappa. Jag går hela tiden. Tycker de här känns bra? Ja. Ja, vad tycker ni? Jag tyckte de var skitsnygga. Men... Ja. Nu har jag köpt jackor till hela familjen. Jag köpte 3 stycken peakjackor. Sätta logga på dem också. Merch av min jacka. Ja, nice. Ska vi gå in på Team Sporty också? Bara sista gången. Vi kan kolla på din sko där uppe också. Vi gör det lite snabbt. Så vi måste handla, fortsätta pynta där hemma. Kablar måste vi handla. Men det här är typiskt jag, typ 2018. Ja, men det är kanske dags att gå tillbaka till jag 2018. Är det? De var nice. Ja, så köper dem då. De behöver vara. Köper dem. Ja. Thank you for det. Nu är det slut på Black Friday shopping. Nu måste vi göra någon nytta hemma. Finalizing the julpynting. Vi har varit iväg med den lilla tjejen och handlat. Nu är vi iväg med den stora tjejen och handlar. Jag ska se att du lägger efter mamma. Jag köper en ny badrumsmatta. En ny badrumsmatta, vad är det? Fiken, va? Har du utanför dörren eller? Utanför sovrummet. Utanför sovrummet. Har lite ved i den bredvid, ja. Bredvid vår öppna spis. Ja. Den har. Lite julgran och en liten tomte som står i fönstret. Vad ljus är den här. Är det? Ja. Du har ju en tomte som är där borta ju. Men du kan välja lite tomte här. Där har du den. Den granen skulle du ha för ditt rum. Ja, vill du ha gumman? Ja, den där. Jag får köpa en ny sån här. Jag hittar ingen sån ljusstake till dig. Ska du visa rummet? Och det blir nu. Nu är vi färdiga. Mm. Hallå! Hej! Ska du visa ett rum? Ett julrum. Hur ser det ut? Lite julgran. Nej, lite julgran här, ja. En julbock. Röd färg. En liten röd färg på din lampa, ja. En julgran. Julgran, en till. Fast en rosa. En rosa, ja. Och sen en katt. En julhund. Det är en hund, gumman. Ja, den här skulle vi ju ställa här borta. Där. Så fint det blev på ditt rum nu, va? Mm. Och här ska vi sätta en ljusstake. Ska pappa köpa det här imorgon, okej? Okay? Allt blev det jättefint. Rent och fint och... Okej, okay, vi ska se snart hur det ser ut inne hos Bella. Jag har fått upp den här fina stjärnan. Men var är granen? Den är borta. Nej, det ligger här. Ja. Hon trillat ner. Och nu är det då dags med finalen och vi ska dricka lite glögg också.
måste pröva årets glögg. Så att under tiden mamma fixar det så ska jag sätta upp den här. Så nu ska kronen kläs. Men först en glöggpaus. Har du lagt upp din glögg? Okej, ska vi pröva den här då? Har du provsmakat? Det har vi gjort. Okej, skål. Skål. Glad första advent. Söt. Det var väldigt söt. Mm. Min smak. Mm. Det var väl helt okej. Vad ska det vara för mojito va? Det var väl det. Ja, mojito. Jo, men det var helt okej. Nej, Valencia. Valencia? Ja. Mm. Helt okej. Helt okej. Jag är grannad och skulle pröva mojito. Så var det. Vänta, va? Elise! Kom! Va? Vad har hänt? Jag visste det! Titta! Vad har hänt där? Har tomten flyttat in i år igen? Mm. Oj, oj, det var lilla hustomte. Va? Har han flyttat in? Du får inte störa honom där på dörren. Han är bara själv nu. Han vill vila sig till julafton. Jag menar. Varje dag ska vi ge han julgröt. Ska vi ge julgröt till han? Ja, vi får köpa julgröt till han, så gör det. Okej, då är vi färdiga med julpynt här hemma nu, så nu ska vi faktiskt visa hur det ser ut inne på Bellas rum. Så att nu ska ni få se vad Bella har gjort på sitt rum. Och vi ska även visa granen såklart, för den är också färdigbyggd. Kan man säga så? Färdigbyggd, ja. Men först ska vi... Tänkte jag bara vi ska... Pappa ringer! Pappa ringer! Oh, den öppnar sig själv. Jag måste filma. Vänta. Vad sa du? Tjena! Ni ska veta, den öppnar sig själv. Okej, okay, nu fattar jag. Magi. Och så juligt här inne. Ja, rött ljus. Det ser orange ut, men det är rött. Varför har jag två julgranar? Vad sa du? Varför har jag två julgranar? Varför har du inte ljust? Varför har jag två julgranar? Ja, men det är ju du som har julpyntat. Hur ska jag veta det? Nej, det här är inte jag som har ställt den här. Är det inte det? Nej. Var den på ditt rum, Elis? Nej, jag har min på mitt rum. Det är min mamma. Nej, det är mamma. Mamma har ljudbytt. Och sen en tomte. Ja, en liten söt liten tomte. Lite mycket ljus. Ja, ljus. Det är väl den som har julgranen innan. Mm, jag tog den. Och sen en julgran. En julgran till. Och sen ljusstake. Ljusstake. Sen en sängångare, sen en kudde, sen en kudde. Men du har en ljudtomte till här innan. Där! Där har vi satt lite julgran. Det är ju han som öppnade dörren. Men tjejer, kan ni visa hur granen ser ut? Kom, vi går och visar julgranen. Julgranen, nu ska vi se julgranen. Visa den. Årets julgran från familjen Kombe. Ta-da! Men här är ju också en julgran. Ja, men den har vi visat ju. Ja, det också är sant. Det är en liten julgran här också. Det är min Nisse. Ja. Nisse, pissenisse. Har vi inte julgran här borta? Julgran här? Det där är också en liten julgran. Och en liten mini julgran. Ja. Men här har vi julgran i alla fall. Och lite fina kulor. Och så fin och risig. Och nu ska vi börja tända den brasan också. Så det går. Har du visat ditt rum innan? Nej. Jo, det har du redan filmat. Nej. Då kan vi visa inte. Jag drar den där. Ja, jag hade kvar den. Okej, det var faktiskt allt för denna videon. Så glöm inte att bli en del av filmen att komma. Och prenumerera på kanalen. Hej då. Vill du visa sig hela nu? Nej. Jo. Är du med nu? Så... So...